Ja, så har vi då äntligen kommit fram till Kymlinge, spökstationen som aldrig öppnade, även kallad de dödas station. Och dagens film kan faktiskt bli lite läskig. Så håll någon hårt i handen så kör vi äventyr i Kymlinge. Platsen och skogen runt Kymlinge station är idag ett rekreationsområde, en väldigt vacker skog att promenera runt i. Men det är också en väldigt suggestiv plats med massor av hemligheter. Titta här, någon typ av magasin. Och titta här, det här är ju det ser ut som en tågstation. Och det har det faktiskt också varit, inte en tågstation, men det har varit en lastplats på den så kallade Krutbanan som uppfördes under 40-talet, som användes av militären för att transportera ammunition, misstänker jag, också in i berget. Fortsatte den här, och den gick ner 3 kilometer ungefär ner mot Solna längs det som idag är en motionsspår. Men jag ska visa ytterligare en sak som är en riktigt häftig plats. Titta här, en gata uppsprängd mitt i skogen. Och längs den här gatan så finns de här skorstenarna och den här belysningen. Och så finns det gångar ner i berget. Här bakom oss till exempel. Det är väldigt suggestivt, man går hit på natten eller kvällen när det är mörkt och de här lamporna lyser upp, så ryker det lite grann ur de här skorstenarna. Det här är en militär anläggning och jag vet faktiskt inte vad den används till, och jag ska säkert inte veta det heller, men det finns mycket suggestivt i skogarna kring Kymlinge. Men nu ska vi be oss tillbaks till bronsåldern. Ja, även om inte Kymlinge station betjänar några människor idag, åtminstone inga levande människor, så betjänar den faktiskt en sak. Och det är den här offerstenen från bronsåldern, så kallade Kymlingestenen. Den användes av jordbrukare på bronsåldern för att få en bättre skörd. Då la man säd eller något liknande i de här små groporna. 1899 då transporterades den här stenen till Skansen. Den befann sig i 90 år fram till 1988 då den hamnade i Rissne centrum där det var i någon plaskdamm eller liknande. 2011 så blev den återgäldad hit till sitt riktiga hem i Kymlinge i Sundbyberg. Och det gör ju också att Kymlinge station således är den enda stationen i världen som bara betjänar en offersten från bronsåldern. Ja, nu ska vi faktiskt få gå in till Kymlinge. Ja, nu har vi fått lite upptänt på plattformen också. Ska vi kunna se någonting. Ja, så här ser det alltså ut på Kymlinge station. När vi går in så ser vi det här helt tomma skalet av en helt färdigbyggd station. Jag tycker att det här är häftigt. Jag tycker att det är också symptomatiskt för just, hoppsan, här var lite vatten, för just Stockholms och Sveriges infrastruktur. Vi har tillåtit oss att ha så stor befolkningsökning, men vi har inte tillåtit oss att bygga bostäder på sånt här område som dessutom redan är förberett. Här är en färdig tunnelbanestation med kanske plats för 15 000 boende i närområdet. Det är kanske därför vi bor trängre och betalar mer och mer per kvadrat för våra bostäder. Vi ska inte gnälla, vi ska gå vidare in i grottan. Ja, det är en märkligt kal och ödslig plats det här. Och den här stationen skiljer sig också lite grann från andra stationer. Här får man faktiskt köra i full fart i 80 km i timmen förbi stationen. Det får man inte göra på andra stationer. Då är det 50 som gäller om man ska passera en station. Och vi ser också här att man har små urgröpningar i den här skyddsnischen här under. Här under kan man gömma sig om tåget kommer, som sagt. Och här har vi dessutom en liten ståplats om det, så att man ska kunna stå upp också om tåget kommer. Och vi ser också att inte perrongen är riktigt färdigbyggd.
Ett tåg som har kommit att bli associerat med platsen Kymlinge, det är ju Silverpilen som byggdes av Hägglunds i Örnsköldsvik på 60-talet. Man köpte bara in ett sånt här tåg, det var en prototyp som var helt silverfärgad, hade ingen blå eller grön färg på sig. Och det här gick i trafik från 66 till 96 när det togs ur bruk. Och det är också det tåget som är invävt med skrönan just kring Kymlinge. Men faktum är att tåget, det åkte mellan Fruängen och Mörby primärt i alla fall. Så det har med största sannolikhet inte ens varit på Kymlinge station. Ja, det här är ju grymt spännande att gå runt och bara titta på sådana här udda ställen som man bara hört om. Här har vi plats för hisschakt, här för rulltrappa och sen hela perrongen som löper runt. Jag vet inte vad man kan hitta. Den klassiska skrönan kring just stationen Kymlinge. Det handlar om en ung flicka som hade varit i stan och festat en helg. Och hon kom ner till Kungsträdgårdens tunnelbanestation. Hon var lite stressad och skulle precis hoppa på tåget, det stod inne. Så hon springer på tåget och hon ser inte att det här tåget som står inne, det är den berömda Silverpilen, de dödas tåg. Hon hoppar på, tunnelbanan ska bara åka en station upp till T-centralen och byta där. Alla människor ombord, de ser ganska så bleka och stela ut. När hon kommer till T-centralen så rullar tåget vidare. Det stannar inte vid T-centralen. Så hon kastar sig på nödbromsen, men det hjälper inte. Hon blir jätterädd. Tåget fortsätter och fortsätter och fortsätter. Till slut så stannar tåget här vid Kymlinge. Hon går av, blickar upp mot väggen. Så står det Kymlinge. Och alla människor som är på tåget, de går också av här, just här. Alla ska på samma station. Och så går hon mot utgången. Och där finns det bara ett par ståldörrar. Hon kommer inte ut från stationen. Alla andra människor, de bara åker genom dörrarna. Och hon är naturligtvis livrädd och jätteskrämd. Och sen vet man inte vad som hände med den här flickan. Efter en vecka så hittar man henne död här i skogen. Varför den här historien naturligtvis inte håller ihop riktigt, det är ju för att om den här flickan hade dött så hade man inte kunnat återberätta den här historien. Då hade man inte kunnat veta vad som hände henne. Det finns en annat alternativ slut på den här historien, att hon vaknar upp sen och är vettskrämd. Man får välja vilken version man vill av den här skrönan. Vi har också upptäckt en liten spökdörr som låter. Jag ska visa. Och den där dörren, den låter så när Kymlingespöket som bor här inne vill komma ut. Ja, vi ska faktiskt gå ner här under plattformen, för här finns det ett hålrum och det finns det på nästan alla stationer. Se här, kolla. Riktigt kusliga ställen här, va? Här är norrgående plattformen. Jävlar, där satt någon. Helvete. Ursäkta. Hallå, ursäkta.